Jättebra. Tack ska ni ha. Och det ska bli jättespännande att prata om frihandel. Det låter ju jättebra. Vem kan vara emot frihandel? Fritt och bra. Men det finns ju stora problem med frihandelsavtal. Vi hade ju tänkt prata med en sydafrikansk handelsexpert om det här också. Nu vet vi inte om hon kommer med. Det är lite tekniska krångligheter här. Men i alla fall så har vi en svensk expert med här, nämligen Rikard Allvin, som har jobbat med det här. Ja, länge har du jobbat med det, Rikard. Det är 10, 20, många år. Ja, 10 år i alla fall. Ja, jätteintressant. Och jag är ju från Afrikagrupperna. Jag har jobbat i 1,5 år, haft förmånen att jobba med ett policyområde som handlar om företag, naturresurser och mänskliga rättigheter. Och då kom ju det här med handel in helt naturligt. Frihandelsavtal, som det så vackert heter. Men du, Rikard, du har skrivit en hel bok om varför det här faktiskt är problematiskt. Det är till och med så att de här frihandelsavtalen är ett hot mot demokratin. Det är ju till och med titeln på din bok, eller hur? Och det blir stora problem för människor och natur och för själva demokratin. Så vi ska prata om det nu. Jag börjar prata på svenska. Om det är så lyckligt att vi får med vår sydafrikanska expert också, då går vi naturligtvis över till engelska. Men vi kör på svenska. Rikard, vad är det här? Frihandel, det, är inte det bra? Vad är det för problem? Ja, nej men så brukar man ju säga. Och vi har ju generellt sett en väldigt positiv inställning till frihandel i Sverige. Och av goda skäl, får man säga. Men jag började jobba med det här då för ungefär 10 år sedan. Jag jobbade för Miljöpartiet i EU-parlamentet och fick det här ämnet lite kastat på mig. Närmare. Då ska vi se. Där var det bättre. Ja. Härligt. Då hör ni vad jag säger också. Grymt. Bra, bra att publiken är vaken och med. Ja, det är bra. Jag började jobba med de här frågorna i EU-parlamentet. Jag jobbade för Miljöpartiet de gröna för ungefär 10 år sedan. Då. Och när jag fick det här ämnet kastat på mig, då var det handelsavtal. Vi jobbade med ett stort handelsavtal mellan EU och USA som heter TTIP. Och då kände jag spontant att det här med handel, det var ganska komplext och det var ganska tråkigt. Och allt det där stämmer fortfarande nu efter att jag jobbat med det 10 år. Men det jag insåg var att det också var väldigt viktigt. För i de här så kallade frihandelsavtalen som då godkändes ganska snabbt och med stor politisk majoritet, så gömde det sig väldigt mycket saker som jag och andra med mig insåg kunde vara problematiskt för hur vår demokrati och vilka möjligheter vi har att förändra samhället på ett bra sätt. Och jag kanske ska hoppa in på alla aspekter utav det, eller vad säger du? Ja, men jag tycker det faktiskt. Gör det så att vi får en liten grundkurs i vad det här handlar om. För det här är någonting som angår oss alla, men det är väldigt underrapporterat. Och det är väldigt lite offentlig debatt om de här avtalen. Märkligt nog, får jag säga. I varje fall här i Sverige. Ja, men så är det. Och det gäller väl också till viss grad internationellt, får man säga. Debatten om det här är inte så stort. Det som jag fastnade lite för när jag började jobba med det var att det som var det stora då var framförallt hur vissa aspekter av de här avtalen användes, där företag då kunde stämma stater som lagstiftade på olika vis. Det var ett kanadensiskt bolag som stämde USA på massvis med miljarder för att de förbjöd en klimatskadlig oljeledning. Italien blev stämda för att man förbjöd kustnära oljeborrning utav ett brittiskt bolag. Svenska Vattenfall höll på att stämma Tyskland för att de införde striktare miljökrav på ett kolkraftverk i Hamburg. Tobaksbolagen stämde länder som införde ny folkhälsolagstiftning och så vidare och så vidare. Och det här kände ju jag då spontant, och många med mig, kanske inte har så mycket med frihandel att göra direkt. Men trots det så har man bakat in de här sakerna i det som då kallas för EU:s nya generation av frihandelsavtal. Men kan man verkligen stämma stater på det här viset och få en massa, jag tyckte du sa miljarder?
Det stämmer bra. Det kan till och med vara miljarder dollar ibland om man har otur. Egentligen så började det här, man slöt en massa så kallade investeringsskyddsavtal på 1960-talet ungefär. Och sen så började det hänga med och så exploderade antalet sådana här avtal på 90-talet ungefär. Och anledningen till att man gjorde så här var att man skulle ge företag som investerade i politiskt instabila länder ett extra skydd helt enkelt för sina investeringar. Om det kunde vara en statskupp eller det kunde vara plötsliga förändringar som gjorde att man till exempel blev av med sin fabrik. Och då skulle man ha ett oberoende extra rättsskydd som på något vis då skulle skydda de här företagen. Samtidigt som de här länderna då enklare skulle kunna attrahera utländska investeringar. Så var grundtanken, och den kan man ha många åsikter om. Jag tror inte det har blivit var så värst effektivt än som det var tänkt från början. Men det som har hänt framförallt under 2000-talet är att företag har använt de här gamla avtalen till att ganska kreativt stämma stater som inför politiska beslut som på något vis då påverkar företagens investeringar. Det kan handla till exempel om en ny klimatlag då som förbjuder en viss fossil verksamhet som i Holland som bestämt sig för att fasa ut kolkraft på grund av att man vill uppnå sina klimatåtaganden. De blev stämda av två stora energibolag som hade kolkraftverk för att det beslutet gillade förstås inte dem. Och så här har det fortsatt då på område efter område. Men det här är ju lite märkligt. Ja, men du säger Holland, Nederländerna här. Det är ju inte direkt en instabil stat där företag riskerar att få sina tillgångar konfiskerade, eller hur? Nej, det är just det som är att det här används trots det här då mellan länder som har väldigt, ska man säga, som är rättsstater helt enkelt. Och det de här sakerna gör är att de bygger upp ett helt parallellt rättssystem. Alla de här stämningarna sker utanför nationella domstolar då. Så att dels via de här avtalen så får de utländska investerarna och enbart då de utländska investerarna ett extra skydd, extra rättigheter. Och de här rättigheterna är ofta väldigt luddigt definierade. Det kan handla om att man ska hanteras skäligt och rättvist. Och det här har man liksom aldrig riktigt slått fast vad det innebär. Och då kan det ju vara det att man, om man har till exempel då man har rätt att ha en legitim förväntning på vad som ska hända med sin investering. Och då kan företaget tycka att jaha, men nu kom det en folkhälsolagstiftning här som säger att tobak är farligt. Det var ju inte vi alls beredda på, så att nu vill vi ha skadestånd då. Vilket man har gjort, och en stort antal sådana här stämningar gjort. Och då, själva sättet man gör det här på är att man har ett helt separat rättssystem där man har företaget får välja en egen domare och sen får staten då, som alltid är svarande, välja en domare och så utser de här tredje tillsammans en tredje domare då, som ska vara ordförande. Och så sker det här i parallellt rättssystem som bland annat organiseras via Stockholms handelskammare och ett skiljedomsinstitut till exempel som är ganska stort. Och så har man i princip väldigt begränsad insyn i de här förhandlingarna då. Och sen så kan staten åka på stora skadestånd. Men jag tänker om jag som medborgare till exempel tycker att det var, om jag hade varit medborgare i Nederländerna och kanske tillhört den miljöorganisation som stämde nederländska staten för att de inte gjorde det de hade lovat enligt Parisavtalet och annat för att hejda klimatförändringarna. Och det var ju faktiskt därför att de fick rätt i en nationell domstol i Nederländerna ju. Och det var därför man beslutade nu ska kolkraften fasas ut då till 2030 tror jag det var, om jag minns rätt. Men om jag då är missnöjd, kan inte jag överklaga det här beslutet att de här två, i det här fallet var det väl tyska stora energibolag, ska få en massa pengar för det här? Kan inte jag gå till de här parallella domstolarna och överklaga? Ja, själva processen kan du inte överklaga, för det är just då det här att det är ett separat rättssystem där endast företagen har tillträde. Sen har man ändå flera stater försökt. Slovakien till exempel förlorade ett fall där en, återigen ett holländskt företag, stämde Slovakien för de bestämde sig för att förbjuda privata sjukförsäkringar och blev då stämda och förlorade, men lyckades överklaga det här just på grund av att man ansåg att de inte hade jurisdiktion att ta det här beslutet. Så det finns lite sådär tekniska vägar, men formellt via det här systemet så är det ju så att fackförbund eller miljöorganisationer eller enskilda medborgare eller vad det nu är har ju ingen talan, utan det är bara företag och då utländska investerare som kan väcka talan. Och inte ens staterna kan, men jag tänker staterna, kan de stämma företagen i sin tur då, om företagen gör någonting? Nej, inte i det här systemet, utan det är ju då enbart utformat för
för företagen, om man säger så. Mm. Jag vet inte hur många av er i publiken som hade hört talas om det där. ISDS-mekanismer heter det ju. Jag tror du sa det, Rikard, eller? Ja. Investor State Dispute Settlement-mekanismer. Handuppräckning, hur många hade hört talas om det här? Ah, nej, det är bra, det är bra. En intresserad publik. Det är en det är intresserad bra. Publik. För det här borde ju alla få veta, tycker jag. Jag hade inte hört om det. Nej, och det som börjar hända även då, om vi pratar en svensk kontext, är att det här börjar ju drabba oss i Sverige också nu. Ja, vad, kan du ge något exempel? Ja, men dels har Sverige blivit hotad av stämning. Till exempel så är ju svenska elnätet, det är ju aktuellt nu. Det är ju det största statliga, om man säger så, den största kraften ägs utav staten. Men sen har man regionala och lokala nät som är avreglerade då. Och en av de stora ägarna där är ett tyskt företag som heter E.ON. Och de hotade för ett par år sedan med att stämma svenska staten i samband med att man tog fram en ny lagstiftning för att begränsa hur de här överutnyttjade sina vinster helt enkelt från elnätsavgifterna. Och den stämnings, liksom hotet gjorde att regeringen ändrade lagstiftningen och E.ON blev glada. Och sen nu tidigare i, ja, tidigt i vår, våras, så blev Sverige stämda utav Huawei, det kinesiska bolaget. De utestängdes av säkerhetspolitiska skäl på inrådan från Försvarsmakten och Säkerhetspolisen från utbyggnaden av 5G-nätet i Sverige. Och då har de via ett sånt här avtal mellan Sverige och Kina stämt Sverige med ett skadeståndskrav som antagligen ligger någonstans runt mot 15 miljarder kronor som, om Sverige då förlorar, skattebetalarna får stå för. Men har vi, är det många såna här avtal som Sverige har skrivit under och som finns i världen och så? Är det ett stort fenomen det här? Ja. Det finns ganska många tusen avtal globalt. Sverige har väl idag man börjat avveckla en del gamla avtal och ersätta dem med större avtal då, i och med att det är EU som förhandlar handels- och investeringspolitiken för Sveriges räkning numera. Men det är ändå en 60-tal avtal tror jag som är i kraft. Men du kanske kan utveckla det där lite, för ISDS-mekanismen och den här helt orimliga möjligheten kan man ju tycka då för utländska företag att stämma stater för demokratiskt fattade beslut. Det ligger ju i linje med rubriken på din bok att det här är ett hot mot demokratin. Men ser du fler problem, demokratiska problem med de här avtalen? Ja, alltså, det förvånar mig lite. Alltså, det man tänker när det här systemet och framförallt då när det börjar slå tillbaka kan man säga på EU-länder till exempel som drabbas av väldigt många stora stämningar, så hade man ju kunnat tro att det hade varit läge att börja försöka ta sig ur de här avtalen. Men istället har då EU som efter Lissabonfördraget just då fått möjlighet att för medlemsstaternas räkning ta fram ny handels- och investeringspolitik. Då har man istället tagit med det här i viss reformerad form i de nya stora frihandelsavtalen man har slutit till exempel med Japan och Kanada. Och då förutom detta då, som är ett av problemen, så har man bland annat det man kallar då för liberalisering av tjänstesektorn, vilket i praktiken gör det väldigt svårt att återreglera misslyckade privatiseringar i samhället. Har man bakat in det, och sen har man också regelsamarbete då kring framtida lagstiftning som gör det svårare att då ta fram ny lagstiftning om det på något vis kan tänkas påverka handeln negativt. Men om man till exempel vill ta tillbaka privatiseringar, i Sverige är det ju väldigt mycket som är privatiserat. Alltså, det finns ju till exempel en stark folkopinion. Det görs ju undersökningar av vad folk tycker hela tiden om det här. Och det är ju stabilt motstånd mot att man till exempel får ta ut vinst i skolor, i skolverksamhet. Vi har ju ett unikt system för det i Sverige. Och oavsett politisk färg så är det en stor majoritet som faktiskt är emot det här. Skulle det kunna bli aktuellt för några företag att stämma Sverige om vi faktiskt, om våra folkvalda verkligen gjorde det? Förbjöd vinster i skolan? Ja, är väl det korta direkta svaret. Alltså, ja. Dels då de här nya frihandelsavtalen, de begränsar, alltså det Sverige till exempel har gjort i många av de nya avtalen man har slutit via EU är att man lovar på tjänsteområdet då, alltså alla avreglerade sektorer i princip, att den nuvarande situationen är ett form av golv. Man ska inte ta tillbaka mer i offentlig regi, utan marknaden ska vara öppen på alla sektorer som idag är öppna för utländska investerare. Sen kombinerar man det med något då som heter en ratchet, det är liksom så här handelsparagång då. Oj, vad är det för något? Det fungerar som så att om ingen tvingar dig att privatisera någonting via de här avtalen, men om Sverige ändå skulle bestämma sig till exempel för att privatisera någonting ytterligare,
då låses det här in i avtalen och blir en aktiv del, och då kan man alltså senare inte ta tillbaka det. Så att skulle den nu antagligen tillträdande regeringen bestämma sig för att ja, men vi vill avreglera och privatisera Systembolaget, då kan Sverige utifrån hur de här avtalen är utformade inte i ett senare skede ta tillbaka Systembolaget i offentlig regi utan att bryta mot de här avtalen. Och det är ju då ganska allvarligt, tycker jag personligen. Utöver detta då så läggs just den här stämningsrisken ovanpå allt det här, för att när det gäller just den här delen då, vad man kan ta tillbaka, Systembolaget har Sverige inte skyddat. Däremot har vi till exempel skyddat apoteket. Man kan göra vissa undantag och så måste man formulera dem väldigt, väldigt bra. Men vissa sektorer och skolan och sjukvården antagligen har vi antagligen eller åtminstone försökt skydda. Men inga av de här undantagen och reservationerna man gjort skyddar just mot stämningsdelen. Så om det finns exempelvis utländska investerare som driver vård och skolor i Sverige, vilket vi vet att det finns, och att de också ofta har komplicerade ägarförhållanden. Det tog ju Skolinspektionen något år, tror jag, att få reda på vem som äger Internationella Engelska Skolan till exempel. Och det är fortfarande lite oklart. Då kan de helt enkelt via något av de här avtalen, om de lyckas definiera sig själva som en investerare då, stämma Sverige på väldigt stora belopp antagligen. Om vi till exempel skulle försöka ta tillbaka skolan i rent offentlig regi. Det här är ju lite märkligt att det inte är en stor debatt om faktiskt. Det måste jag säga. Jag tänker också att kan man se någon effekt av det här stämningshotet att vi ser... Kan du säga att du har sett det när du har tittat på de här sakerna, att olika regeringar har tvekat att införa lagstiftning för att skydda miljön, för att skydda människors hälsa eller liknande? Har du några sådana exempel? Ja, det där är ju alltid vanskligt då, för att man kan ju egentligen aldrig säga att ja, men det var just på grund av det här hotet som staten valde att inte gå vidare med lagstiftning till exempel. Men det vi känner till bland annat är att en fransk klimatlag som då togs fram för ett par år sedan, där hotades de med en stämning i samband med det, där företaget sa, går ni vidare med det här så kommer vi stämma er. Och efter det så ändrade man i den lagstiftningen så att de här tillstånden för gas och kol till exempel förlängdes mycket längre än vad de skulle vara, skyddade mycket längre än vad de annars skulle vara. Och både, det är egentligen ganska nytt, men både danska regeringen och nya zeeländska regeringen har gått ut offentligt nu bara i år och sagt att just det här stämningshotet som finns gör att de har liksom försenat avvecklingen av de fossila energikällorna till exempel, just för att man vill undvika att bli stämd. De har sagt det offentligt alltså? Ja, och även nu Tyskland till exempel då, som tidigare har blivit stämd ganska mycket, har i samband med att de nu beslutat sig för att stänga kolkraftverk, så har de försökt komma överens med alla kolföretag att de får och fick en extremt saftig kompensation, de här bolagen, om just de lovade att inte nyttja de här avtalen för att stämma Tyskland. Så att det har ganska stora effekter på staterna, indirekt i alla fall. Men det här är ju någon slags vinn varje gång för de stora företagen som förstår att utnyttja det här, kan man nästan säga. Ja, om man så vill. Alltså det här är ju ett... I grunden handlar det här systemet, och menar jag då, EUs nya frihandelsavtal överlag om att bevara status quo, alltså läget så som det är idag. Politiken så som den är utformad idag ska bevaras, och någonting som förändrar det läget, till exempel att vi skulle sträva efter en bättre klimatpolitik, en bättre miljöpolitik, mer jämlikhet, mindre privatiseringar, vad det nu må vara. Det försvåras, och i det fall det ändå genomförs så kommer de investerare och företag som investerat i det här och få väldigt matiga kompensation helt enkelt för det här. Ja, det sammanfattar ju egentligen rubriken på din bok, att det här är hot mot demokratin, mot själva demokratin, om man undantar så mycket från demokratisk kontroll. Alltså, och det, praktiken. Ja, man ska säga det att så här, staten gör ju alltid vad den vill. Alltså, vi kan ju strunta i det här och genomföra massa bra lagstiftning till exempel då, men att någonstans Sverige, när vi gjorde uranförbudet för ett par år sedan, så hotades väldigt kort efter det med en stämning från ett australiensiskt bolag, och de krävde, tror jag, 17 miljarder i skadeståndet av Sverige. Och det var ju vid då, den tidpunkten, en summa som var betydligt större än hela Sveriges miljöbudget. Och om man då ser ett scenario där man gör stora förändringar i samband med att vi nu måste ta klimatförändringarna på allvar, att vi måste förbättra vår miljöpolitik på grund av artutrotning till exempel, och det kommer såna här skadestånd kontinuerligt på summor som är större än hela den budget man har för miljö och klimat, då är det klart att
politikens och statens förmåga att lagstifta på längre sikt kommer ju att hotas av det här, för att om man ska behöva betala den typen av skadestånd varje gång man gör någonting. Men avtal som människor har beslutat om, de är ju inte naturlagar som tyngdlagen till exempel. De går ju faktiskt att ändra också genom att människor, samma eller andra människor, tar andra beslut. Och det var det som jag tyckte var så väldigt uppmuntrande och intressant, att Sydafrika faktiskt har tagit beslut att lämna ett stort antal bilaterala handels- och investeringsavtal med ISDS-mekanismer, därför att de menar att det här gynnar ju inte på något sätt landet och landets invånare. Och det var det jag hade hoppats på naturligtvis att ha vår gäst med som kan det här så mycket bättre. Men vi vet ju lite om det i alla fall, Rikard, eller hur? Och de har faktiskt lämnat det här och sagt upp de här avtalen och byggt upp ett eget nationellt system som skyddar investeringar. Vill du säga någonting om detta? Ja, men man kan detta? Se det, att det är många som försöker göra på det viset, att flera länder försöker ta sig ur de här avtalen. Det pågår också en debatt inom EU att många medlemsländer vill lämna några av de här värsta avtalen då, till exempel som påverkar klimatområdet. Sen är det som så att Sydafrika har klarat sig med ett par avtal som man tagit sig ur, men överlag så är det ganska svårt att ta sig ur de här avtalen. Italien då till exempel, de lämnade energistadgefördraget, ett av de här avtalen, 2016, men efter det så blev man stämda av det här brittiska bolaget för vad man gjort, och man blivit stämda många gånger till efter att man lämnat avtalet. Det beror på att de innehåller det man kallar för en solnedgångsklausul. Och det här har man även skrivit in i de nya avtalen, och den kan vara mellan 10 och 20 år lång ungefär. Men vilket det innebär att även efter att avtalen sagts upp så kan man fortsätta stämma så ytterligare 20 år, för när det då är investeringar som gjorts vid det tillfälle innan avtalet sägs upp. Så att det gör att de här lever kvar och även då begränsar policyrymme långt in i framtiden. Så att där så kommer till exempel Sverige, för att kunna ta sig ur en del av de här avtalen, man kommer behöva vara, ja, det är en diskussion om, huruvida det bästa är att bara försöka lämna och så får man leva med den här solnedgångsklausulen och bli stämd i många år till. Eller om man helt enkelt ska försöka få hitta sätt att antingen reformera avtalen, vilket EU har försökt lite mer, där man försöker göra dem mindre dåliga, fast de är fortfarande väldigt dåliga. Eller så ska man försöka komma ur det här och säga upp den här solnedgångsklausulen på ett annat sätt. Det där är väldigt tekniskt och man försöker, ja, hitta olika sätt på hur man ska göra det. Men att om vi ska ta oss dit, om Sverige ska börja liksom se på det här som Sydafrika gör, för att Sverige har ju varit en av de största pådrivarna inom hela EU för de här avtalen med allt vad det innebär. Och ska vi komma dit, då tror jag det är viktigt att inse att det här argumentet om att avtalen ska ge tillväxt och jobb, vilket väldigt mycket har styrt den svenska regeringens agerande, att man prioriterar det före alla andra samhällsmål, oavsett om det är socialdemokrater eller moderater eller vad det nu är som styr, att vi måste bort från det, för att inte ens på det området har ju de här avtalen lyckats leverera. Det ger ingen vidare tillväxt, det ger inga vidare jobb, det ger mer makt åt väldigt stora företag, och det gagnar enligt mig då inte samhället i stort. Men Sydafrika, där har det ju faktiskt inte blivit så att utländska investerare inte har investerat. De har ju gjort det, och de har ju då känt sig trygga i och med att man har haft nationell lagstiftning som har varit rättvis, och de vet att de kan lita på att de kan gå till domstolarna och då får de en rättvis behandling om det är någonting som händer då. Så har jag förstått det, och det tycker jag är jätteintressant. Det är ju inte helt nyligen heller, det är ju några år de har haft det här systemet ändå. Så jag tycker nog att det är väldigt uppmuntrande ändå att de gör det här. Och de var väldigt tydliga med att det här gagnar inte oss. Det här gagnar inte vårt land, det gagnar inte vårt folk, och då vill vi inte ha de här avtalen. För det är ju också ganska, det är ju ganska illa, det här energistadgefördraget som du talade om förut, som är ett av de värsta om man ser till antalet stämningar. Det är ju väldigt många stämningar som drabbar länder i Afrika exempelvis. Och det är ju en kolonial aspekt i det här också, ja, såklart. Inte just det avtalet, för det är framförallt mellan Europa och Ryssland. Ja, sant, men via andra avtal så drabbas. Tack, Rikard. Ja, så det är ju också väldigt spännande att de går före faktiskt här, men samtidigt också väldigt oroväckande att det här energistadgefördraget som har ett kontor i Bryssel och lever, som jag förstår det, sitt eget lilla liv, att man försöker
sprida det här till fler länder, få fler länder att gå med, samtidigt som stora länder i EU faktiskt vill lämna det? Och, eller hur? Ja, men så är det. Och ja. Man försöker expandera det här till Afrika nu bland annat, och att även skydda till någon där. Och där kan man väl också se att det sker även att man försöker då undanta, när EU varit delaktig i en reform som pågår kring just det avtalet, och det som du säger, det är det här avtalet som används allra flest gånger för att stämma då stater som lagstiftar på olika sätt. Och man har försökt göra en reform som är otillräcklig skulle jag säga, men ett av de stora problemen också som ni inte pratas så mycket om är att man har liksom behållit det här väldigt långt gångna särskilda skyddet då även för förnybara energikällor, och det kan man ju tänka att ja, men det är väl bra att solenergin och vindkraften har ett extra stort skydd. Men där finns också en problematisk aspekt. Vi ser nu till exempel hur Spanien har blivit stämda jättemånga gånger på grund av att man har ändrat i sin lagstiftning om inmatningstariffer. Det är liksom ett bestämt pris som de som då producerar solenergi då skulle få till exempel. Eller producerar energi, men producerar solen. Och där ser man liksom att det begränsar också statens förmåga. Så när vi tittar på förnybara energikällor så är det någonting som är viktigt där, så är det att man har flexibilitet. Alltså vi kanske behöver, nu behöver vi gå in med subventioner för vindkraft. Okej, nu är vindkraften bärkraftig, då måste vi lägga ner de subventionerna och så flyttar vi pengarna till solenergin. Ja, vi går därifrån till vågkraft. Staten måste kunna använda begränsade ekonomiska resurser för att premiera olika saker. Men om man då, som i Spaniens fall, blir stämd, om man tar bort en subvention för något förnybart, eller som Tyskland och flera andra länder har gjort när det gäller vindkraft, då begränsar man återigen då statens förmåga att kunna rikta pengarna och resurserna dit de ska. Så jag skulle säga att även det är ett problem i det här. Det lät ju jättekonstigt, och rätta mig om jag har fel, men var det inte så här att det var till och med spanska bolag som skaffade sig någon under, vad heter det, dotterbolag i något annat land för att sen kunna stämma Spanien, eftersom det här bara är för utländska företag? Så att det blev väldigt, och sen att dessutom att anledningen till att Spanien var tvungna att ta bort de här subventionerna, var inte det här stora finansiella krisen och eurokrisen och alltihopa, att de faktiskt inte kunde göra det? De fick så dålig ekonomi. Så var det. Sen hade de utformat det på ett väldigt dåligt sätt också, så att lite får de ju skylla sig själva. Men så är det. Och i de här äldre avtalen så är det väldigt lätt att definiera som en utländsk investerare. Det är därför det är så många holländska bolag som stämmer länder, för att de flesta avtal Holland har stiftat, eller Nederländerna, innebär att det räcker i princip att ha en postadress i Nederländerna för att kunna definieras som nederländsk investerare och därigenom kunna nyttja de här avtalen för att stämma. Så att där ser vi att det ofta går man via dotterbolag, och företagen är ganska kreativa när det gäller det här. Tror jag, det är mycket pengar att tjäna. Så. Men hur kan det vara möjligt att EU-länder, företag i ett EU-land, kan stämma ett annat EU-land? Är det verkligen förenligt med EUs rätt? Nej, det är det ju inte längre. Det här har man ju slått fast via EU-domstolen att det får inte vara så. Och EU försöker ju också arbeta åt sin sida för att det här ska upphöra. Men det kommer en ny stämning nu bara häromdagen. Alltså de gör fortfarande det här, och skiljedomstribunalerna då, som lever lite sitt eget liv, har i ganska lång utsträckning struntat i EU-domstolens beslut då, kring det här. Så att, ja, det är ett fortsatt ett problem, och bygger man upp ett helt separat rättssystem på det här viset så lever det lite sitt eget liv, tyvärr. Men om vi ska kanske börja runda av lite grann och höra, alltså vad Sydafrikas exempel, de har visat att det här är ingen naturlag, det går att ändra på det här, det är kanske inte helt enkelt om man tycker att de här avtalen faktiskt är orättvisa, om man tycker att det är ett problem att klimatåtgärder försenas för att det läggs en våt filt över de som ska fatta demokratiska beslut och har ansvar för medborgarnas pengar. Det är inte så lätt, man sitter som regering eller riksdag och man vet att man riskerar mångmiljardstämningar av pengar som behövs till sjukvård och skolor och alla möjliga viktiga saker. Då är det ju, man förstår ju att det kan bli så att viktiga åtgärder skjuts upp. Men om man nu vill ändra på, vad ska till för att Sverige ska följa Sydafrikas goda exempel? Ja, om jag det visste. Det är en bra fråga, och jag har inget direkt svar. Vi har tyvärr en lång tradition av att svenska regeringar, oavsett politisk färg, lyssnar väldigt mycket på vad näringslivet vill ha. Och näringslivet gillar det här för att det får ge dem möjlighet att stämma andra länder. Men också då ett extra skydd som de inte ogärna tackar nej till.
Men ja, vi behöver någon form av förskjutning kring hur vi värderar miljö, klimat, jämlikhet, den typen av saker i förhållande till just jobb och tillväxt. Ser du några intressanta exempel från andra länder där det har blivit någon folkrörelse någonstans där man har liksom tagit ställning för att ändra på de här avtalen eller rent av säga upp dem eller att de inte ska skrivas under? Är det något vi kan inspireras av? Alltså både Sydafrika förstås, men även andra länder. Men det har ju varit stora proteströrelser i både Tyskland och Spanien och Frankrike och liksom de stora EU-länderna, och en hel del EU-medlemsstater har börjat lämna en del av de här avtalen också eller vill verka för att EU gör det. Det gäller ju då Spanien, det gäller Polen till exempel, de har börjat nu, och lite andra länder. Så att det finns en sån rörelse. Men jag tror att det viktigaste på något vis för att få svensk politik och inse att det här är ett problem är just att, men vi lever i en väldigt speciell tid. Vi har klimatkris, vi har artutrotning, vi har en skenande ojämlikhet i samhället som jag tror är en av delförklaringarna till att Sverigedemokraterna till exempel fick över 20% i valet. Alltså vi har väldigt mycket vi behöver ordna i vårt samhälle. Politiken måste ta en ganska framträdande roll. Och att i den situationen begränsa det politiska manöverutrymme på det sätt som nu sker via de här avtalen tycker jag är väldigt farligt. Och att då försöka framförallt sluta göra nya avtal, för det är fortfarande det Sverige och EU håller på med. Avbryt det arbetet och försök istället att vända den utvecklingen och ta sig ur åtminstone de värsta av de här avtalen. För annars så kommer, tyvärr tror jag, Sverige i takt med att vi börjar införa ny politik drabbas hårdare av stämningar. Och att vi då till exempel har ett sånt här avtal med Kina, vilket inte så många andra har, just när det gäller den här bli stämd-delen, riskerar att komplicerade för Sverige. Nu äger ju kinesiska företag en väldigt stor andel av svensk vindkraft till exempel och sånt här, där vi skulle kunna göra förändringar framöver. Så att, ja, det är komplext, men jag tror vi behöver lite, ja, politiken måste vakna lite för vad det här innebär. Jag hoppades att Huawei-fallet när Sverige ändå blev stämt på ganska många miljarder skulle leda till någon form av uppvaknande, men ja, tydligen måste vi bli stämda ännu fler gånger innan det händer något som det ser ut. Ja, då är frågan vad man gör framöver för att få en rättvis handels- och investeringspolitik. Hade ju som sagt, jag är så ledsen för att vi inte fick med oss vår sydafrikanska expert. Det hade varit så viktigt att få deras perspektiv. Men det kanske är någonting som kan bli ett kommande seminarium. Vi har väl många fler tillfällen. Det kommer fler bokmässor och det kommer fler tillfällen att diskutera de här frågorna såklart. Så det får vi göra. Men ja, ska vi kanske släppa in om det är några frågor från publiken? Vi har några minuter kvar. Är det någon som har någon fråga till Rikard? Om handels- och investeringsavtal? Ja. Tack. Var kan man köpa boken? Och Karin som frågade, hon vet det. Det här är ju Afrikagrupperna i Afrikagruppernas grupp i Göteborg som arrangerar det här samtalet. Och det finns en liten monter i den riktningen där man kan köpa Rikards bok, han signerar den. Och det är faktiskt, till och med så har jag förstått, att om man går med i Afrikagrupperna så får man en bok. Så ta chansen. Jag tycker det är en jätteintressant bok. Det är folkbildning av bästa slag. Det här angår oss alla. Det är väldigt tekniskt och komplicerat, och det finns väl de som har intressen av att hålla det så kanske. Jag vet det här CETA-avtalet som är just ett sånt här avtal som är mellan EU och Kanada. Jag tänkte jag skulle läsa det. Man var tvungen att gå till utrikesdepartementet, skriva in sig. Det var jättesvårt och man fick inte fotografera, kopiera, ingenting sånt. Och jag tror det var 1700 sidor ungefär skrivet på värsta Bryssel, liksom byråkratiska. Så att det är inte så lättillgängligt, och därför är det så bra att du har skrivit den här boken, Rikard. Alltså, nu kan man ha den som studiecirkel också om man vill. Det kan man definitivt om man vill. Ja. Och är det så lyckligt att man bor i Göteborg, så har man ju Rikard här i närheten också och kan kontakta honom och prata mer om det här. Så är det. Ja. Någon mer fråga om det här? Ja. Ja, vad står det för? Kan du... European Partnership Agreement, men det var lite före din tid. Ja, det var innan mig, måste jag säga. Så där,
Vi har, det finns också så här environmental protection. Ja, det finns många akronymer i den här världen, det ska man veta. Det är krångligt, men om man benar ut det så är det ju egentligen inte så krångligt. Företag har fått enormt stora rättigheter på bekostnad av människor, miljö, demokrati, på alla andra intressen egentligen. Och det behöver inte vara så här. Nej. Och då får vi försöka verka för att ändra på det så att det inte blir nya avtal och så att de som finns ändras. Och det är väl ändå ganska, alltså, Sydafrika igen, de har gått före, de visar vägen, vi borde lyssna på dem. Vi får, kanske vill Afrikagrupperna i Göteborg göra ett nytt seminarium när vi får tag på dem och skickar Zoom-länken och allt vad det blir så att det blir rätt. Så kan ni få lyssna någon annan gång på vad de har att säga. Och även tycker jag Frankrike, Spanien och de här länderna som nu faktiskt vill att EU ska ha ett ordnat, samordnat utträde ur energistadgefördraget, tycker jag också är jättespännande. Men då tackar jag dig, Rikard. Det var jättekul att prata med dig. Och läs boken. Tack så mycket. Ja, tack så mycket, Rikard och Allvin. Det här är ju lite svåra frågor, men ack så viktiga att hålla reda på den här typen av handelsavtal och så, vad det innebär, för att det påverkar oss mer än vad vi tror. Vi har ju, jag tänker att en del av er har redan bänkat er för Greta, men vi har ju en punkt kvar innan dess som vi ska köra, och vi måste vara precis noga med tiden, för att det går igång på sociala medier vid ett specifikt